Du måste lämna dem här till Fabian. Men det kan väl du göra? De står på ditt namn. Aha. Tja, vet du vart Fabian är? Nej, vadå då? Isabel glömde sina hörlurar, jag måste lämna tillbaka dem. Du får aldrig lämna tillbaks andras lurar. Fabian blir galen då. Ja, just det. Ja, okej, jag hittar Isabel. Verkligen.